Nu kan du skicka nödtextmeddelande till nödnumret 112. För att kunna skicka ett nödtextmeddelande måste du först registrera dig som användare i tjänsten. Registreringen syftar till att enligt lag förhindra att tjänsten vandaliseras. Registrera dig du också och börja använda nödtextmeddelandetjänsten. När du har registrerat dig kan du göra nödanmälan via SMS till numret 112. Den betjänar dig i brådskande situationer när liv, hälsa, egendom eller miljön är i fara. Nödcentralen hanterar nödtextmeddelanden precis på samma sätt som nödsamtal och vid behov skickar vi dig ytterligare frågor om situationen. Registreringen är en personlig tjänst och är alltid giltig ett år i taget. Personer under 18 år kan registreras av målsman eller annan förmyndare. Målsmans godkännande ska bifogas till den minderåriges registreringsansökan. Tjänsten fungerar med vanliga textmeddelanden via finländska anslutningar. Att skicka ett nödtextmeddelande till numret 112 kostar ingenting. Läs mer om tjänsten på www.suomi.fi.